4321, rita av figurer nu speglar den i linjen L. Börja med att rita spegelbilden av några punkter på figuren. Okay. Här är vår L, det är vår spegel. Så det är två ifrån, så. Sen där två också. Och den punkten är 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, där är det. Så, du ser det ska se. Så, rakt så, sen så, sen tillbaka. Okej, okay. Så ser ni att den är spegelbild. Okej, okay. Och den här är lite konstigt på något sätt. Den skulle den spegel på den här, så den är dom. Och som ni ser här skulle den punkten skulle någonstans här. Hoppas att ni ser det. Och den är den punkten är här. Därför det ser ut som du tittar på så. Böjer dig och tittar på spegeln. Så. Och den punkten är här. Och den punkten är här. Och den punkten är här. Den här. Det ska vara spegel ju. Som hoppas att ni ser att det är det. Så spegel där, spegel där, spegel där. Och den är genom där då. Och den här skulle spegla också. Som vi tittar nu, det skulle se ut så. Så. Där är vår spegelbild.